Även detta gig sponsrat av ingefära och citron. Och många frågar ju om hur man gör. Det första man gör när man tar en citron, pressar citronsaften, så tar man ingefära. Det är nu, här är det viktigt att skala väldigt tunt. För att precis under skalet finns alltid mycket. Nu är det ju så bra att jag har ju förberett här innan. Jag måste bara lägga ett litet varningens ord. Och det är att om ni gör det här för mycket, så som jag har gjort det, så blir era händer helt fakta. Nästa steg, inte speciellt veganskt. Honung. Jag gjorde den här utan honung i början. Sen så någon gång så råkar jag smaka på en honung. Då är jag fast. Sista steget, hett vatten. Hälla på honung. På honungen så att den smälter ner. Omen eller känslorna. Och så till hela ner. Typ en liter kanske. Som bara rör om ordentligt. Och sen ju längre det kan stå, desto godare det blir. Kan dricka det imorgon när det är kallt. Boom. I told you specifically about it.